det sist av. Idag är det 7 december och det är dags för att göra en review av Trust från Latitude 64. Så vi kör igång! Här har vi den. En blå har jag. Om vi börjar prata lite om Grandplasten. Det här är ju Latitudes nya plast som är gjord för att den ska vara skön och för att den ska vara en lyxig plast, helt enkelt. Så om du gillar lyxigare plaster så är det här något för dig. Trust är en jättefin midrange som flyger rakt men har en säker fade som du alltid kan lita på. Vad mer ska man säga om den här disken inledningsvis? Greppet är ju superbra. Och jag tycker loggan och stampet är riktigt snyggt. Så granddiskarna är ju riktigt trevliga. Jag tycker vi börjar direkt med Heiser-kastet. Då tycker jag vi går över på det raka kastet och ser hur den beter sig. Lite Heiser-släpp där, men jag tycker ändå vi såg att den hade inte så värst mycket fade som man kan tro. Då har vi sista kastet och det är Anheuser-kastet med Trusten. Nu tänker jag mig att jag ger den en bra Anheuser så ser vi om den kämpar tillbaka eller om den håller. Nästan att den till och med vill dimpa av Anheuser. Så att den håller inte riktigt Anheuser. Så man kan bilda en S-line med den här disken, med andra ord. Lite snabb sammanfattning i slutet. Bra känsla. Passar de flesta. Den har en stabil fade. Och jag tycker att den här disken är ganska pålitlig på något sätt. Den har en snygg fade som man kan lita på. Och den har liksom ingen turn och den klarar av en del av motvind också. Så kasta den här i motvind funkar också. Så tycker jag att ni ska köpa den här disken om ni vill ha Grand Plast, Lyxy Plast från Latitude 64. Som ni kommer ha en bra disk med mycket glid och en del av stabilitet. Så jag hoppas ni tyckte om den här videon. Så ses vi igen imorgon som vanligt. Ha en bra dag.